Hej allesammans och välkommen till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi öppna märket Tati Lashes, deras The Enchanted Forest. Och det här måste vara något av de finaste adventskalendrar jag någonsin har sett i hela mitt liv. Alltså, my goodness, it's beautiful. Och det här är, för er som inte vet det, ett brittiskt fransmärke. Och jag vill ha testat deras fransar otroligt länge. Och jag köpte faktiskt den här. Den kom på en dag ifrån England. Och så har jag ju varit lite sjuk, så därför är den lite sen. Men jag har varit sugen på att testa det här märket jättelänge. Och därför köpte jag den egentligen. Med tanken på, vet du vad, jag ska ha det här i december. För att eftersom märket heter Tati Lashes, de har mest fransar. Så är det nog väldigt mycket fransar i den här. Kanske inte riktigt bara. Men också kanske bara, I don't know. Lite annat plock kanske, men I'm very excited. Den här kostade 85 pund, alltså cirka 1000 kronor. Strax över 1000 kronor om jag inte missminner mig. Jag tror att en pund är ganska... Jag ska bara se om jag kan ställa nästa bit. Oj då, nu förstår jag vad som har hänt. Det är en matta här som någon jävla idiot har ställt där. Med andra ord, jag själv. Så jag tänkte att jag skulle öppna det här. För att jag hade som sagt tänkt, ja men gud, jag har den här i december. Men idag bara på morgonen bara... Jag vill testa fransarna, jag kan inte hålla mig till december. Och jag tänker vi gör en video, även om kanske inte så jättemånga av er vill se innehållet i den här. Så det här är alltså brittiska fransmärket Tati Lashes. Deras adventskalender 2022 och den ser skitfin ut. Låt oss börja med lucka nummer ett. Som givetvis då är ett par fransar. Jag ska sätta på dem ut och in så att jag vet vilka jag öppnat. Oj vad fina. Det här är en half lash. Och det är deras artist. Jag hoppas att ni ser, annars ni får säga till ifall ni vill ha närbilder om någonting. Får jag visa på Instagram eller så. Deras artist och den är, de ser skitfina ut. De ser väldigt liksom långa och flörtiga ut, som är som en halv lash då. Jättefint. Och det här är faux mink lashes. Alltså de är inte naturliga då, utan de är plastic eller någonting liksom. Very nicely. Okej, låt oss fortsätta. Oh, alltså jag har tänkt att beställa fransar från det här märket 1000 gånger. Och det har aldrig blivit av. Så jag är jättetaggad att jag har bestämt mig för att köpa den här kalendern. Jag såg faktiskt den här kalendern samtidigt som jag köpte P. Louise adventskalender. P. Louise är ju ett jätteroligt märke. Och jag köpte den kalendern förra året. Men då kom kalendern inte för säsongen redan var över. Jag orkar, alltså den kom typ 1 december. Och jag bara orkar inte. Så att den öppnade jag. Den slet jag upp utan att göra en video. Den var jättetrevlig förut. Jag ser fram emot den. Men då såg jag att de hade. Tati Lashes hade. Sedan är det Side Hustle. Som är ett par lite mindre half lashes. Skitsöta. De här har vunnit Cosmopolitan Beauty Awards i USA. Eller i England. 2020. Är det lim i de här också? Förlåt. Det är det. Det är ett litet, en liten limgrej i de här också. Det tycker jag jättemycket om. Okej, jag ska inte tjata så jävla mycket. Det här blir en kort video. Det är mest fransar. Här är någonting annat dock. I denna lilla trean. Franslim då kanske. Curved Lash Applicator. Oh, ni har ju sett mina såna här länge. Många gånger. Yes! Okej, jag älskar redan den här. Nu, det här, okej, det här är viktigt. Det här är superviktigt. Ni vet den här jäveln som ni har sett i 1000 kalendervideor. Det här är alltså det perfekta, det här är från Mac. Det här är det perfekta verktyget att sätta på fransar med. Ni ser, min är sjukt sliten. Jag har två såna här, en är mitt makeupartist, mitt professionella makeupartist-kit och en till min privata. Och det här är livets bästa. Den är liksom lite tung och den har en bra spänst så här. Jag har till exempel den här från Makeup Store också. Men den här är jättelätt. Och den greppar inte riktigt lika bra. Så den här från Mac är 1000 gånger bättre. Och givetvis så har inte Mac kvar den här, för de är dumma i huvudet. Så, den här ser svinbra ut och den har ett jättetajt grepp. Och den är lite mellantung. Okej, okay, so excited. Den där ska jag 100% spara. Jag ska lägga den i kartongen bara ifall jag vill visa upp det sen. Men absolut ljuvligt när ni sätter på fransar, hörni. Alltså verkligen. Fyra. Jag har något litet till den. Alltså det är en jättegullig kalender verkligen. Det här är väl franslim då kanske. Nu ska vi se. Tati Lashes deras. Det står ingenting. Och då gissar jag ju att det är franslim. Jag öppnar den för jag ska behålla den ändå. Ja, det är deras genomskinliga franslim. Okej, den här ska vi testa direkt. Jag älskar ju. Nu ska vi se, ni vet det här gröna duo. Det är det enda jag använt i 10 års tid typ.
Den här har de ändrat. Hejdå locktången. Det är en katastrof. Jag tar en liten kolasipp. Nej, men det är en internationell kris. Och de bara gör det utan att säga någonting. Jävla idioter. Det är en annan situation. Lucka nummer 5. Och jag kan inte vända på dem igen, det var så jobbigt. I lucka nummer 5. Oj. Det här står att det är silk. Brazilian silk hair. Jag vill bara veta. Silk alla. Ja, skitsamma. Ni som bryr er, bryr er. Jag köper ju helst dem med plast liksom. Men det här i alla fall. De är fina. Väldigt långa i ytterkant. Väldigt fina faktiskt. Oj, oj. Okej, I'm excited. Sex är vi på nu då. Jag hoppas att vi får alla fransar som jag vill ha. Faux mink. Det här är TL9. Det här är ju en bestseller kan jag säga. Den här ser jag på alla brittiska TikTokers och allt möjligt. Men så fucking fina. Det är alltså TL9. I'ma put that on myself. Later. Lucka nummer 7. Vad har vi i den? Det är väl också kanske ett Franklin. Invisilash. Double ended lash bond adhesive. Step 1 bond. Det här är alltså en del. Då kommer vi säkerligen att få den andra delen. Det här är sådana ni vet typ som kiss. Ja, men du vet, så när man målar som en mascara och sen sätter man fast en lash under och sen stänger man ihop den. Förstår ni vad jag menar då? Nej. Okej, step 1 bond, step 2 cure. Det är alltså en double ended lash bonding adhesive. Förlåt, så jävla trög. Okej, och tanken är då att man ska kunna ha dem här i 3-4 dagar. Jag vet inte hur bra det är, men det finns kanske tillfällen för det. Jag vet inte. Skitkul! Vill definitivt testa. Var det 7:an eller? Då tar vi 8:an. I 8:an är det mer fränsen. Oj, vad fint. Också Brazilian silk hair. Den heter Kali Vibe. Jävla så fina. De här är inte för långa tycker jag, men ändå... It's drama, but not too much drama. Love that for us. Är det 8? Eller? 9 är något stort. Det är något här också stort. Lash curler. Då har de lite mer alltså. Det här är alltså Tati Lashes eyelash curler. Den måste vi testa. Min favorit eyelash curler just nu är LO Cosmetics. Sedan är det dags för lucka nummer 10. Och 10 är... Där är 20. 10 är här. Okej. Okay. Det här är svarta franslimmet nu då. Nej. Double Trouble Tati Lashes Eyeliner. Nej. Adhesive Eyeliner. Så det är en sån här ni vet som man målar som en eyeliner. Och sen sätter man på mascara... Eller vet du det? Fransen på det. Så det är som ett eyeliner och fransar i ett. Eller franslim i ett. Very nice. Jag väntade mig lite sånt faktiskt, men nu vill jag ha fler fransar här. That's why I ordered you, bitch. Look at 11. I look at... Faux mink igen. Side chick. Också ganska korta. Så det ska vara mer typ en yttre frans lash. Jag som älskar att ha half cut creases och så. Älskar half lashes, det är så fint. Var det 10? Nej, det var 11 va? 12. Herregud. Jag vill skylla på förkylningen att man är fumlig, men ni vet ju att det inte är sanning. Ni vet ju att det är lögner all the way through, hörni. Lucka nummer 12. Den här har också vunnit Cosmopolitan Beauty Awards en annan gång då. Det är Faux Mink i TL19, alltså Tati Lashes 19. De är väldigt väldigt wispy och långa och spretiga. Very nice. I'ma keep all of them lashes. I'm just saying. 13. Är ni duktiga på att vissla? Jag har haft en diskussion med mina syskonbarn. Om jag verkligen är duktig på att vissla. Eller om jag bara låtsas som det. Det här är i alla fall underfransar. Det är deras underlash. Så de sitter liksom åt andra hållet. För den ska sitta under ögonen här.
Jag har aldrig, tror jag, använt ett par underfransar. Men jag måste ju definitivt testa det. So that's cool. Nej, i alla fall, så de tycker bara att jag låtsas, mina syskonbarn. Min pappa är fantastiskt duktig på att vissla. Jag tror inte det är så. Är ni det? Oh, det här är också en Tati Lashes som de har gjort med Pretty Little Thing. Som är en brittisk hemsida. Och det är typ lite som Nelly eller något liknande. Och det är deras Feeling Flirty. Och de här är nog de finaste hittills, tror jag. Ja, det var en innan som jag gillade bättre, tror jag. Älskar den här. Så jävla fin. I'ma try that later. Jag älskar fransar. Säger jag som inte har några fransar idag. But I can't have them. Nej, men sanningen var att det är ingen idé att ta på sig fransar när jag är förkyld. För mina ögon rinner. I lucka nummer 15 så har vi fått en perfect fit 3,5 lash. Alltså en, inte riktigt en half lash, men ska inte hela vägen in. Som är väldigt mjuka och fina. Alltså verkligen när man ska lura så låtsas som att man inte har fransar. That's cool. Var det 16? Nej, 15 var det, va? Vi ser, nu har det varit mycket fransar en stund. I 16 så har vi, oj, Russian Hybrid Strip. Vilka jävla fransar. Holy schmoly, de är både långa och täta och... Helvete vad jag ska testa. Fransar. 17. Jag har glömt att den här, varför känns det som att jag har det? Jag får titta igenom alla sen, den blir förbannat. I 17, oh! Oh my lord, vad fina. Men alltså, Margareta för ett år sedan hade ju varit all about det här. Jag älskar ju det, desto större frans desto bättre. Men de här är fan stora alltså. Holy shit. Också Cosmopolitan Winner TL4, alltså jävla vad fina. I really like it. Very many lashes i de här. Det här är ju verkligen också, ska jag säga, har jag förstått, som verkligen högkvalitativa fransar som kommer att hålla er många, många, många användningar. Om ni vill att de ska hålla många, många, många. 17 var nästa, då är det 18. Okej. Okay. Ah! Okej, vi har fått ett helt paket med individual lashes. Och de här sätter man då fast precis som man vill efter fransraden. Sjukt fina. De går i olika längder. Från 8 mm, 10, 11, 12 och 13. Så man då kan göra en flare. Och det är perfekt för special occasion smink. Jag använder sällan det varje dag. Men det är perfekt när jag sminkar brudar och sånt. För att om man tappar en så förstör man inte hela looken. Om man gråter mycket. De sitter lite bättre. De är lättare att fästa. Älskar det. Jag hoppas att ni ser någonting. Super, super fina. Very exciting. Jag har typ inga sådana kvar hemma. Jag har gått åt. Jag har sminkat ganska mycket brudar i sommar. Det har gått åt väldigt mycket. Och sådana. Så ska vi nog beställa lite så att jag alltid hör hemma. Men det var kul. Sedan har vi i lucka nummer 19 deras wifey material. Och jävla vad fina, också foamink. Kolla så fina. Ser ni eller? Det är bara för mina ögon. Fokusen på den här är i mina ögon. Jätte, jättefina verkligen. Åh, gillar de verkligen. De här skulle jag kunna tänka mig på med dir. I like that. So mycket franser. So mycket franser. 20. En svamp. Det här är en svamp. Okej, okay. Hey Big Blender heter den här. Jag vill känna hur den känns. Den känns ganska hård. Den här ska jag 100% spara. Like 100%. Den ska vi testa. Låt mig bara wrap upp den här videon. I lucka nummer 21. Okej, damn. De här är lite för stora till och med för mig. Och jävlar vilka fransar. Alltså de är 2 cm långa längst ut. Jag vill typ testa dem för jag kommer se helt vansinnig ut. Jag kommer se galen ut. Jag älskar det. Fantastiskt. Shit, det blev väldigt till mig nu. 22 hörni, nu börjar jag närma oss. Ha, mer individual lashes. Och det här är deras soft natural look. Det här är nog de som jag mer skulle använda typ till bröllop eller så. Väldigt mjuka. Inte för dramatiska utan bättre att man får stacka på i så fall. Väldigt, väldigt fina. Subtle and natural soft finish clear band. I like that a lot.
så är det två längder då i den här. I really like that. Verkligen. Alltså, de var nog de bästa kanske, hittills. 23, där är 24. 23 här uppe. Se. Nu är 23, det är 25 i den här va? För det är en brittisk. Ja, 25. Åh, de här var fina. Det här är TL3. De är väldigt, väldigt så här cluster. Alltså de sitter i de små packen. Jättefina. Gud, så mycket fina fransar. Jag får gå igenom dem lite mer sen. Jag kanske sparar alla. Och de jag inte använt om ett halvår eller något. De kan jag då ge bort i sin tur liksom. Jag kanske slänger med något par i någon kommande giveaway här nu. För att jag behöver kanske inte riktigt så här många fransar. I 24, de här också. Miss Popular Russian Strip. Också jättefina. Alltså verkligen jättefina. Några var liksom lite väl galna för min smak. Men ja, var det 24? Ja, och så 25 nu då. Och där är det en frans. Ingen är chockad över att det är en frans i franskalendern. I lucka nummer 25. Oj! Herregud. The Enchanted Lash. The Faux Limited Edition. Det här är alltså speciella fransar för just den här kalendern. Som inte finns annars. Och det här är de sjukaste jag sett i hela mitt liv. Alltså jag måste ju testa dem. Alltså jag älskar dem. Så de ser helt fantastiskt fina ut. Jag är ju bara inte van att ha så mycket fransar längre. Jag börjar liksom vänja mig lite vid att bara ha mascara och så. Känner mig fin i det. Men jävlar vad fina. Margareta för 2 år sedan skulle ha ätit upp dem alltså. Väldigt mycket fransar. Väldigt roligt. Bra olika grejer liksom. Annars jag tror att det här är större delen av deras sortiment. Inte alla kanske men... Eller att det finns lite mer, men alltså kul som sagt, jag köpte den här mer för min skull än för er skull. Men för 85 pund, den kom som sagt på en dag med FedEx, nej, DHL Express tror jag. Skitsamma, kom till min dörr i alla fall, 85 pund, det blev i alla fall sammanlagt med frakt eller skit, strax över 1000 spänn. Och det tycker jag är jättebra, som sagt det är väldigt mycket fransar och kvalitetsfransar kostar lite mer. Mina favoritfransar förutom The Pens som kostar typ 100 lappen, kostar typ 300-350 kronor paret. Men då använder jag dem alltså dagligen i flera veckor, många många veckor. Och om jag använder dem bara när jag filmar och sen tar av dem direkt och typ inte är ute med dem och sådär, då håller de månader, år alltså, om man är försiktig med dem. Så att jag, nej men jag älskar, jätteroligt verkligen. So I'm very excited if I say so myself. Superkul kalender, hoppas att ni tyckte om den också. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video, hejdå!